in i filten. Ifrån filten in i filten. Herregud Rudolf, du hade ett stolpiller i örat. Åh fan, sa Rudolf, då vet jag var hörapparaten är någonstans. Så det finns en liten grej som inget triggar mig. I want to play. Camping, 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 i kors. Och mina ben är lena. Och lena, lena, lena. Nej, nej, min kompis som där kliar på sig in i helvete, så det känns som en hel jävla myrstock som släpper loss i kalsongerna på dem. Köttfärs mot tegen, i kvarteren där du bor. Gammel köttfärs, ristig och malad. Mycket mera än du tror. Gammel köttfärs, vi tapper färsen flera gånger varje dag. Gammel köttfärs.